Vi börjar med första frågan. Hur mår du och hur känns allting just nu? Ja, det känns lite bättre än för en timme sedan i alla fall. Men det är klart det är surt. Väldigt surt. Den besvikelsen som ändå fanns hos dig just då, tårarna bara rann och sådär. Kan du på något sätt försöka sätta ord på det? Ja, men det är som sagt stor besvikelse och jag hade hoppats på så mycket mer. Men jag tycker ändå att jag gör en bra tävling och jag gör det jag kan och jag är ändå med där uppe. Det är inte totalt fiasko liksom, utan jag är där och kämpar och ja, man får någonstans ändå försöka vara stolt. Kan du försöka berätta vad som hände med det med Fanny Smith och allt, hela den situationen? Ja, jag tyckte att hon stängde mig. Domarna tyckte inte det. Så jag var väldigt förbannad när i mål. Men ja, så här i efterhand så det är surt. Det är väldigt surt. Men samtidigt, det är ju en del av skikrossen också. Det är tajta hit och det är tufft. Och ja, men det är tråkigt att det ska sluta så här. Precis som du säger, ni lämnade in en protest. Domarna avslog den, eller juryn avslog den direkt. Har du tittat på bilderna själv efteråt? Nej, jag har inte kollat någonting. Och jag vet inte, det känns som ingen mening att göra det nu heller. Det är som, de har tagit ett beslut och hon gick vinnande ur striden. Liksom. Så att det är bara att försöka komma igen och ge igen med samma mynt nästa tävling. Ja, för det var ju det som det var lite snack om efter också. Att du hade också gruffats lite, tyckte hon, sen efter målgången. Kan du känna det också? Eller hur upplevde du hela situationen? Jo, men det tycker jag verkligen. Men det är hon som börjar och det är jag som kommer bakifrån och försöker köra om. Och då stänger hon mig hela den rakan. Och då blir jag förbannad och kör med samma sak tillbaks. Liksom. Och det är dåligt gjort av mig såklart, men... Ja, det är så i stridens sätt då. Har ni pratat någonting efter? Nej, jag har inte träffat hon någonting efter och jag tror det var bäst att jag höll mig undan henne där i målfållan. Så ja, men ja, vi får se. Hur hämtar man sig från det här? Men det är väl bara att försöka se fram emot världskuppen och jag har redan säkrat totalen där så att nu ska jag försöka säkra freestyle-totalen också. Och som sagt, jag har en väldigt bra säsong och jag får ta med mig det och vara stolt över det jag gjort. Pratade lite med sportchef Joar som sågade banan och tyckte att det var det sämsta han hade sett i år. Hur upplevde du den? Att det var, för han sa att det är svårt liksom att köra om. Ja, det var väl så. Det var inte så mycket omkörningar och det finns liksom, som det var idag så... är det liksom inte hur bra man gör det utan det är mer hur man hamnar och hur flyt eller liksom mer flyt än skicklighet tycker jag. Sen såklart ska man vara bäst så ska man kunna åka alla banor så att så är det. Du är bara 21 år ändå trots allt som också har legat bakom. Jag vet att det är det här du har siktat mot nu i 4 år men det kommer ju fler OS sa din pappa i alla fall. Så är det ju. Det är svårt att se det just nu. Ja, men som sagt, det är bara att komma igen. Och jag vet att jag är väldigt stark och när det väl gäller så kan jag prestera. Även om jag kanske inte presterar det jag ville idag så var jag ändå med där uppe och slogs. Ja, jag skulle ändå säga att jag är en av de bästa skikrossåkarna i världen, även om det inte gick vägen idag.